Välkomna ska till ännu ett avsnitt av Whiskey Weekly. Den här veckan finns det risk att vi kommer vara på hög topp och låg dag. Vi får se. Det blir både petflaska och 25-årig single malt. Ja, det är en spännande vecka helt enkelt. Mitt namn är Daniel Speyer och med mig som vanligt min kollega Jan Andersson. Jag hälsar nog med ett brunsigt stön ikväll känner jag mest. vissa dagar och veckor är bättre än andra. Så är det. Idag är det väl tur att vi har lite gott i glaset, för det är ju inte kanske den mest spännande släppveckan, det kan vi inte påstå. Nej, det är ju inte det. Som tur är finns det några guldkorn att plocka från förra veckan som fortfarande finns tillgängliga som vi ska prata lite grann om i alla fall. Men nej, den här veckan, ja, det är ju en av dem vi provar som är riktigt spännande. Potentiellt bägge två, men av helt olika anledningar. Men vi kommer alltså prova den nya Mack by Mackmyra på 50 centiliters petflaska och igen. När vi sa att den skulle komma så hade du några välvarda ord om att whisky på petflaska. Ja, alltså jag kommer inte ihåg vad jag sa, men jag har jävligt svårt att tro att det var något positivt om det i sig. Alltså till att börja med så känner jag lite så här att alltså sprit på 40% plus i plast. Ja, det är ju liksom så här, första reaktionen bara där liksom. Vad som alltså rent kemiskt skulle kunna hända. Jag tänker att man borde laborera med det innan man gör någonting. Men jag vet inte fan om jag är helt övertygad där om det liksom skulle stå i den där flaskan ett tag vad som händer med det då. Kan det vara så, Jan, att din erfarenhet med sprit på plastbuteljer är framförallt finkeltungt hemkört? Så det är ganska begränsad erfarenhet jag har. Och det har inte varit i flaska, det har varit i dunk i så fall. Så att, det är ju klar skillnad. Och det är ju sällan den lagras speciellt länge, utan den har ju gått åt ganska fort dessutom. Ja, det kanske är sant. Det kanske är sant. Ja, så är det. Nej, men ja, vad fan ska man säga? Alltså, det blir väl billigare och det är säkert någon miljögrej i det. Men nej, det är ju mitt spontana. Liksom, det finns noll chans att jag kommer gå och köpa en whisky i petflaska om inte det skulle vara så att alla börjar med det så man inte har något val, mer eller mindre. Så känner jag. Så att det är sjukt negativt till petflaska på whisky. Alltså. Ja, men det finns ju några andra exempel, några blends va, som funnits på petflaska ganska länge och så. Nej, men jag håller med, så det osar ju inte kvaliteten när man får en petflaska, men den är ju inte prissatt som att det ska vara en 10-årig svensk single malt heller, utan ja, en billig svensk single malt helt enkelt. Så vi får se när vi provar den i alla fall, vad det är för någonting. För det är det som är det viktiga i slutändan. Ja, kan man säga något om det så är det väl kul att de är mer eller mindre först ut och testar i alla fall. Och ser hur det går. Det är väl alltid något då. Verkligen. Men, ja. Som jag sa förra gången så är det ju faktiskt så att Systembolaget vill ha mer och mer petflaska på grund av miljöarbetet de ändå försöker utföra. Så att det kommer att komma mer och mer tenders på petflaska. Sen vad det innebär i utbudet, det vet jag inte, men jag är 100% säker på att det kommer att komma mer och mer. Ja, alltså om inte annat så det är ju ren viktfråga när man skickar saker också. Mm. Det kändes ju direkt att den var ju jättemycket lättare än en halv liter på glasflaskan. Men, hör du Daniel? Ja. Lite whisky som släpps i veckan. Är det något du vill köpa den här veckan? Jag vet fan, jag är mer än tveksam med. Alltså jag är lite sugen på den här lilla historien ifrån Talisker faktiskt. Som är på fatstyrka och den har ju inte bara en udda etikett. The Wild Explorador på fatstyrka. Det är en del av Diageos. Special releases för året. Och visst, 1199 NAS hade gärna fått vara billigare, men Talisker-utgåvorna brukar ändå ha någonting väldigt gott att erbjuda. Och här är det finish på en blandning av tre olika portfat. Alltså, jag har problem med orden idag. Det är Tawny Port, det är Vit Port och det är Ruby Port. Så tre olika portfatsfinishar. Även om det är NAS då, så har jag ingen aning om hur gamla eller nya eller vad den är. Men också på fatstyrka. Då tänker jag att med Diageo Premium 1199 är ju inte så jädra tråkigt alltså. Nej, jag vill vilja hålla med det. Man har ju sett klart sämre priser. Men sen så som sagt, Talisker och NAS, det är ju det är lite så där går emot mig. Alltså, om man tar alla deras NASar och Travel Retails och slår ihop dem och ska dra något genomsnitt liksom, på dem, så är det ju inte speciellt bra grejer.
Dock ska ju tilläggas att de hade ju den här Port Rig, heter den, som var på just portvinsfat. Och den var ju helt klart en av de bättre som har kommit. Så ur det här perspektivet så finns det väl lite potential med portlagring, känner jag. Mm. Nej, men jag håller med dig. Jag tycker 1199, Diageo Special, det är helt okej jämfört med de andra. Men misstänker att jag tycker den här är lite dyr för den här, oavsett. Jo, men alltså, ja, den är definitivt lite dyrare än vad jag skulle vilja betala för en NAS special release eller inte. Men vill man ha den så kommer den på tillfälligt sortiment på fredag den 15 i alla fall. Och sen en till som kommer på samma sortiment. Det är granddestilleriet, om man får säga så då. Det är Tora Weig. Och där den första whisken de släppte på bred front var ju Alt Glean, eller vad man nu uttalade som. Men nu kommer batch strength, alltså det är fatstyrka, så nu kommer den på 61% här. 8,97 för en 70, och den här vet vi är cirkus 5 år gammal på 78 styva ppm. Så en ung, rökig käftsmäll kan man förvänta sig om man köper den här. Alltså är det din whiskystil, så definitivt det här är något som till priset och nytt destilleripremium ändå är fullt rimligt priset, tycker jag. Menar du att jag uttalade fel i alla år när jag har sagt Tora Bög om den här? Ja, alltså det är ju som man själv vill. Ja, men det skulle ju kunna vara så. Ja, det där är ju samma som Bonnehaven. Ja, och Galliskans B in i ord sådär, vad det nu blir för någonting av dem. Alltså, ska jag vara ärlig, jag har ju druckit väldigt, väldigt få Tora Bög. Ja, och druckit exakt en, tror jag. Officiell utgåva, ja, det är den Alt Glean eller Alt Glen. Ja, jag vet att jag har druckit, men jag kan inte erinra mig alls hur den var överhuvudtaget. Alltså, som jag minns den, det var ju en ung, rökig, bra utgåva för vad det var. Men som sagt, spännande nytt destilleri. Man vill ju se resultatet om 5-10 år, vad de kommer att leverera. Men väldigt kul resa på vägen, liksom. Men du får en 70 för 61% då, så då får man ju anta att det är cask strength för 897. Så ur det här perspektivet så är det ju inte hutlöst i sig då med 897 här. Nej, men det är ju inte det. Men om vi backar bandet till förra veckan, och jag är osäker på hur mycket vi pratade om den här när den första utgåvan kom. Men Mackmyra har ju gjort uppföljaren till grön T-utgåvan och bryter ut dem till single T-varianter. Så nu är det Kaizen nummer 2 och Shinobi T-mättade fat. Och det är på fatstyrka 45,1, så de har ändå legat lite tag i faten. Jag har provat alla tre. Alla tre är riktigt häftiga. Helst ska man ha alla tre bredvid varandra för att få liksom upplevelsen av de olika T-sorternas påverkan på faten eller på whisky, för det är ändå rätt häftigt. Jag ska fundera på, har vi provat det? Du har provat det, men har vi provat ettan där? Nej, jag tror inte heller det, va? Utan jag kommer ihåg att den kom, men jag tror faktiskt inte jag har testat den. Nej, utan de hade ju ett förlanseringsevent här i Stockholm där de bjöd in till bara en, två veckor innan, så att det var lite tajt arrangerade, men jag var lite och provade dem. Jag tyckte bäst om ett som var kanske diskretast i smakprofilen, men den smakade och påminner mest om grönt te. Och sen trean som var mycket kraftfullare och kraftigare i smakerna, men kanske inte hade lika mycket teuttryck. Och tvåan faktiskt kanske är den som kom på sista plats av tre whiskys, men alla tre var riktigt häftiga, och jag skulle definitivt rekommendera de som har plånbok för att köpa alla tre. 8,49 kostar den här på beställningssortiment. Och jag skulle väl tro att den första finns kvar också, för det var skapliga batcher faktiskt. Ja, Kaizen 01 finns kvar. Och den har jag faktiskt köpt. Den står här i hyllan bakom. Jag tror inte den syns, för den står på nedre hyllan. Men... Så jag kommer nog behöva köpa Kaizen 2 också tills jag har alla tre. Helt enkelt. Jag har inte provat dem, men lagd som man är så brukar man ju föredra tvåan. Så skål på den. Ja, den var låg. Ja, det är en sån dag idag. Ja. Absolut. Sen vet jag inte, Ian, vill du säga något om de här Glenmore Rangi? Nej. Ska man säga mer så? Nej, jag har inte kollat så mycket på den. Det är ju inget jag har testat liksom heller, så att jag har inte spanat så jättemycket. Jag var ju själv iväg i Tyskland här då, hela förra veckan, så jag har inte satt mig in så mycket i vad som släpptes förra veckan, utan bara tittat på den här veckan.
Nej, jag också. Jag gillar de här som Glenmorangie kommer med. Jag tycker det brukar vara liksom bra, hyfsat bra pris och ganska bra kvalitet till vad de släpper. Sen har jag tyvärr inte blivit ärad med att testa den här ändå, men jag skulle gärna testa den. Ja, men alltså det är en alltså age statement, 12 år. Det är bourbon och calvados fat finish. 46% för 7,99. Jag menar, den skäms inte för sig så, eller? Nej, men som sagt, det brukar vara ruggigt att ha kvalitet för pengarna, vilket ändå är ganska ovanligt, kan jag tycka ändå. Jag menar, Glenmorangie, det är ett jävligt etablerat highlandesteri, så att jag tycker det är bra kvalitet och bra pris som släpper. Så att jag vet faktiskt inte ens vilka det är som tar in Glenmorangie, om man ska vara ärlig, men det skulle vara kul att liksom få testa dem när de kommer. Det är Moët Hennessy, samma som har Ardbeg. Just det. De har egen distribution eller representation. Men sen, vi kan väl fortsätta runt jorden. Vi var ju snuddade i Japan tillsammans med Mackmyra, men i Australien, Starward är ju ett australiensiskt destilleri som deras specialitet är rödvinsfat. Jag tror att de uteslutande lagrar all whisky på australiensiska rödvinsfat, eller alltså ja, australiensiska rödviner i alla fall. Ja, jag tänkte säga att de har väl något samarbete där med... Jag kommer inte ihåg vilka det är. Det är inte Marlboro, det är något annat. Någon annan vinmakare där borta som de kör med. Det är lite främt faktiskt. Och, ja, bra vinlagringar, det är ju trevligt tycker jag. Ja, och Starward, de har någon variant som är på 40-41%. Men de två jag vill lyfta, det är en som heter Tony Cask som är på 50%. Och sen en Stout Cask som är på 52%. Nu är det nasar, de är lite yngre, men det är också väldigt nära tropisk lagring, så de här utvecklas väldigt fort i faten, de har väldigt kraftfulla fat. Om man ska gilla vinlagringar, men gör man det, då är det här fullständiga smakbomber alltså. Den Tony Cask har jag provat, Stout Casken har jag inte provat, men läst gott om den. Bägge två är på beställningssortiment, men jag har som sagt 11,37 för Tony Cask och 11,47 för Stout Cask. Så de är ju också en styv prislapp. Men vill man prova någonting lite annorlunda, som jag faktiskt tycker för vad det är riktigt hög kvalitet, så ja, chansen finns i alla fall. Ja, det kommer bra grejer från Australien generellt. Det finns ju flera destillerier där borta som trycker ut ganska bra. Sig. Ja. Men roligare än så blir det inte. Nu ska det bli ännu roligare. Ja, det kan du ju tro om du vill. Jag tycker vi börjar med macken helt enkelt. Och som sagt 40% 50 centiliter 2,99, och då har de alltså sänkt literpriset från 70 centiliter på glas som kostade 672 för litern till 5,98 per liter, så priset har ju också gått ner. Bara lagrad på 200 liters ex-bourbonfat med deras orökiga recept, och Det de själv frontade i marknadsföringen, ja, alltså. Mac-a-pair. Alltså de har ju min liksom, nivå på humor tycker jag. Mac-a-pair, det funkar för mig. Det kittlar till lite i gubbhumorn här borta känner jag, när man drar en sån grej. Det gjorde mig också att jag såg den. Ja, men jag blir ju lite fundersam på hur mycket jag tycker ändå man är hyggligt bevandrad och kan försöka hålla sig hyggligt objektiv. Men så får man det. Jag öppnade ju den här idag då, och sen såg det här med Mac-a-pair, och det var reklam då för att göra någon sorts pärondrink med päronsockerlag och grejer. Och sen så tycker jag ju nu när vi sitter och doftar den här att den luktar ju så in i bomben med päron. Och då är man ju så här, ja, men är jag påverkad av marknadsföringen eller tycker jag att det luktar päron liksom? Ja, det är ju en fråga, men jag tycker definitivt det är päron och vanilj. De har ju fått med sig den bourbon-karaktären i den här väldigt kraftfulla päron. Ja, det är liksom koncentrerade päron dessutom, med sån inlagda, ja, så päronkoncentrat, päronsaft, outspädd päronsaft liksom. Ja, men faktiskt. Så ganska enkelspårigt, men inte otrevligt liksom. Som jag kommer ihåg, Maxa var den inte alls så här mogen när jag drack den senast, för nu är det ju ett antal år sedan. Så nej, men alltså kul överraskning på doften. Sen är den 40%, så även om den har vissa ben här i glaset, förväntar mig inte att det kommer vara en smakexplosion nu när jag provar den. Nej, och det tycker jag inte den är heller. Men det är ju inget som gör ont i den. Alltså om man jämför med prisklassen då, så säger man vissa är 70 så här. Om vi jämför i 300 kronors prisklassen där vi har liksom Tamna Wollin, Loch Lomond och lite sådana flaskor som har släppt helt okej grejer, så tycker jag ju ändå att den här, den håller ju ganska bra klass där. Jag tycker det kanske att den här är lite diskretare, lite mildare. Men å andra sidan så
har den här kanske lite längre finish och känns lite mer komplett än vad de gör. För de flesta av de här, de smakar bra men blir väldigt, väldigt vattniga och bara försvinner totalt. Liksom. Det finns ingen finish i dem överhuvudtaget. Det blir bara vatten i strupen. Men den här är ändå en fullgod whisky hela vägen. Ja, det är en päronsöt finish i den också. Och det är ingen lång finish, men inte så att den bara liksom dyker och dör av, som du säger, att vissa av de andra billigare sorterna faktiskt en del av dem gör. Nej, men det här funkar. Alltså, om man säger så här, det här man pratar med och easy whisky brukar säga, det är liksom, efter man har grillat en sommarkväll och sitter utomhus och på kvällen och tar en Talamore eller en irländsk whisky med en isvid, det är ju fantastiskt gott. Och kan tänka mig att den här görs ju minst lika bra i det här sammanhanget, skulle jag lätt kunna tänka mig. Det här är en nedkyld mackmyra eller mack med sommarkväll och grillning bakom sig. Absolut. Ja, men absolut. Sen tycker jag att det lyser igenom att det är en yngre produkt. Inte liksom att den är råspritig, men det lyser igenom att det är unga toner i den. Så att, Ja, det är ju, alltså det är ju ingen direkt, det är ju ingen större, det är ingen smakbomb, det är ingen jättekaraktär i den, det är ingen direkt mognad nivå, men det är ju inga ben i den heller, så att jag tycker ändå att den kommer upp i 80, sen så alla sådana whisky får ju kämpa sig för att liksom jobba sig upp över 80, men en 81, där får han ju av med vilken dag som helst. Okej, okay, jag sätter 80, jag tycker precis att den kommer upp på 80, men det är generöst, en 81, det tycker jag faktiskt, jag hade förväntat mig att den här kanske skulle vara precis en 75 från mina tidigare referenser till den faktiskt. Nej, men jag tycker att det är en bourbon whisky, den är god, den har inte tillräckligt mycket karaktär, den har inte tillräckligt mycket komplexitet eller djup i den för att komma vidare, men de smakerna som finns är ju goda. Jag kommer ju aldrig spotta på den här, det kommer jag inte göra. Nej, men faktiskt inte. Det var positiv överraskning var det. Och den här finns ju, börjar hitta ut i fler och fler butiker. Den är ju på fast sortiment, va? Så det är ju, det är bara att hålla ögonen öppna för när den kommer in till eran butik helt enkelt. Men nu kan det bli desto högre klass i glasen, för nu är det Arran 25 som är alltså en del av Arrans Core Range. Och det är ju, där är ju de planerat sedan dag ett att vi ska ha en 25-årig i våran Core Range. Det är ganska mäktigt faktiskt. Det här är alltså whisky från 97, och nu sa jag det här för inte länge sedan, men var det inte då de började destillera, eller var det 96? Oh, ja, nu satte du mig på pottkanten känner jag. Så det så blev jag lite pissnad när jag tänkte så, men sen så inser jag att jag vet faktiskt inte heller. Men nej, det är liksom, ja, men det är där någon gång, 90-tal strax efter. Ja, nej, ja. Visst är det så? Ja. Ja, men 96-97. Lappen vi har fått står att det är buteljering från 2022. Om det stämmer vet jag inte. Det är en sån här Arran officiell beskrivning av produkten. Men det är i alla fall en mix av bourbonfat, sherryfat och sherry butts och hogsheads. Så två olika storlekar på sherryfaten och bourbon barrels då. Ja, och grejen är ju att jag hade kunnat satt 1000 spänn på att det var så. Det är jättepositivt. Men det här är en sån whisky man känner direkt. Det här är både bourbon och sherry. För att liksom båda karaktärerna lyser fram kraftigt. Ungefär lika stark grad. Och det är oftast jättepositivt när en whisky gör det. För då får den... Ja, det blir en fantastisk komplex struktur kring det. Plus att det bara allmänt doftar jäkligt ljuvligt. När man får fram båda de här delarna ganska omedelbart. Ja. Ja, men faktiskt. Just att bourbonfaten fortfarande finns kvar och orkar igenom även i näsan är rätt häftigt. Men den är på 46% naturlig färg. Finns på vissa affärer kvar. Ett fåtal butiker och systembolag. Den har sålt slut online. Men 4579, så att ja, det är inte en billig whisky. Definitivt inte. Jag själv skulle inte lägga de pengarna på den. Om den inte kommer upp i 95 poäng, då skulle jag kanske kunna lufta lädret lite grann. Men, Ja, nej, det håller jag väl med om. Jag tycker ju liksom Arran brukar ju generellt ha ett bra pris. Sen här, så skulle jag få gissa, då är det gissa på att den skulle vara närmare liksom 3-3,5 kanske, om man jämför med andra Arran. Så jag tycker att den sticker ju iväg lite väl mycket faktiskt. Ja, men den gör ju lite det. Visst, den här är säkert super, super begränsade mängden flaskor de ens kan buteljera. Så det bidrar väl rätt starkt till priset. Men den är en dyr whisky, så är det bara.
Men när vi ändå är inne på den svängen, så jag tycker Aran gör skitbra core range whisky. Jag tycker de här liksom åldersklasserna de har, det är 18, 21 och 25 då, som de drar iväg med. Och absolut så händer det lite grann och de är något bättre, men jag tycker inte intervallet i pris eller liksom det gapet som är de här emellan, det går absolut inte att motivera, skulle jag säga. Jag tycker de här liksom Sautern och Heavily Peated och de släpper för det är runt 600 spänn, 699 kanske max. Någonstans där. Ja, och sen har du 21 kommer jag inte ihåg, men det är runt 2000 va? Och sen så kommer den här 25an upp då till 4 och 7 och det är det går inte att motivera helt enkelt. Det är inte kvalitetsmässigt. Det är begränsat på det marknad, men kvalitet på whisky går inte att motivera. Inte från något destilleri, alltså jag tycker det är alldeles för dyrt för min budget att köpa whisky för så mycket pengar om jag ska köpa den till mig själv. Det finns inte pengar där för det. Men alltså nu har jag ju smakat den en gång för att få igång systemet på den här whiskyn och vilken doft det är. Alltså väldigt rik på kärrdofter, det är liksom russin, det är fikon, det är röda bär och mumsiga saker. Sen finns det kvar toner av lite stenfrukt och vanilj där också. Men den är väldigt djup och liksom den doftar kvalitet och att den har ålder också. Inte så vaxgammalt, men definitivt det här är en äldre whisky med... Ja, alltså jag är väl lite... Jag både håller med och inte håller med. För jag tycker nästan att bourbon-tonerna, det är liksom ganska färsk frukt och lite vanilj och fräschör i den är faktiskt i framsätet. Jag tycker de är lite vinösa, lite tyngre frukterna. De kommer faktiskt i baksätet. De finns där, men det är inte det första som slår mig. De kommer tillsammans med ekbäskan lite längre in i whiskyn, tycker jag. Så att... Ja, men jag tycker inte att det är inte en kärrebomb, det är mer en stilfull elegans, men jag tycker ändå att kärretonerna är lite högre paritet än stenfrukten och vaniljen. Men definitivt, jag håller med dig det du säger, de bjuder in till liksom en fräschör som gör den bredare och härligare i doften. Mm. Och ljuvlig, riktigt så här fat vaniljton i den också nu när jag har smakat på den två gånger. Nej, den är god. Jag tycker de gamla tonerna och fatbäskan gifter sig in sig väldigt bra. De är kanske ganska... diskreta och kommer ganska sent för en 25-åring, men de finns ju där. Mm. Och de tillför ju bara positiva aspekter, så absolut, det är klart att det är en bättre, mer kvalificerad whisky än deras standardutgåvor. Det är ingen snack om saker. Mm. Och det är rätt mycket fatkaraktär när den kommer, är det. Mm. Inte överekad och inte superbäsk. Det är faktiskt en ganska trevlig bäska i den. Men det finns mycket av den när man tuggar på den en liten stund. Alltså, jag sitter och tänker så här att Aran 18 var ju en riktig pangutgåva senast vi provade den. Och som jag minns den är den faktiskt bättre än den här. Den här är fortfarande riktigt bra. Jag är nog inne på att 18-åringen var bättre än någon. Det var en profil som passade mig bättre. Ja, jag har svårt att svara på det här känner jag, för det var ett tag tillbaka i tiden. Jag vet att jag tyckte den var god. Jag tror inte det kommer vara någon revolutionerande skillnad mellan den och den här. Det tror jag inte. Absolut inte att motivera prisskapet. Men jag sitter och jämför. Man har ändå provat ett gäng 25-åriga, speciellt liksom, hoppet upp på en Isla whisky upp till 25 brukar ju vara ganska magiskt stor skillnad. Mm. Även en hel del när det gäller Glenlivet och Speyburn, alla möjliga liksom, så är det ett jävla hopp upp. Och den här har ju ett hopp upp, men det är inte så jävla stort hopp alltså. Nej, det är inte så stort hopp, det är det inte. Ganska lång smakrik finish, mycket fatkaraktär och vanilj, inte så mycket. I finishen så finns det inte så mycket kvar av kärrefaten egentligen. I smaken ligger de där, men det är faktiskt, i smaken är det ännu mer balans än vad det är i näsan. Och sen så i finishen så klingar de av väldigt fort. Då är det mer faktiskt fatkaraktären för mig som finns kvar, tillsammans med lite vanilj och sötma. Nej, men jag säger så här rätt av att den här, han kommer precis upp till 90-strecket. Men jag tror inte det är inte mer än så för min del. Den kommer precis upp till 90 med nöd och näppe. Det är en så pass kvalificerad bra whisky, men den kommer inte... Ja, den kommer inte längre så. Nej, jag är inne på samma slutsats. Den är riktigt bra. Jag hade ännu högre förväntningar, för jag satt och tänkte tillbaka. Vad vi druckit för gamla Arran? Jo, 18 och 21 har vi druckit på officiella utgåvan. Och bägge de två är ju riktigt bra. Helt senaste 18-åren kom jag ihåg att den var suverän faktiskt. Och den här är nästan lika bra. Så att det är bara det att, som du säger, man trodde att det skulle vara ännu,
ett nivåkliv upp, men vi får se. Med takt med att förhoppningsvis fattillgången blir bättre och bättre så lär väl den här också stiga kvalitet. Men 90 poäng, det är en riktigt bra whisky. Så. Ja, men det är det ju. Ja, jag menar, vi sitter ändå och jämför den med en Mac från Macmyra. Liksom. Så att det är inte så att vi sitter med en 39-årig Kulila bredvid och sågar den här, utan den är ju bra jämförelse. Ja, herregud. Det är en riktigt trevlig whisky. Jag njuter verkligen när jag dricker den. Den är trevlig. Mm. Mm. Ja, Ian. Vi slog ju rekord för avsnittet. Det tog fart på YouTube. Vi är uppe i snart 10 000 tittningar tror jag på det avsnittet. Så att, ja, det är bra. Jag tänkte jag kanske borde resa bort oftare så vi kan köra specialavsnitt då, jag tänker. Ja, vem vet, vi kanske får lägga oss strategi där. Nej, det var väl lite så kallad clickbait-titel med den bästa svenska whiskyn eller vad jag döpte avsnittet till, men det drog folket till sig. Det var ju kul att se, vi fick ett antal nya prenumeranter, så det är alltid trevligt att se. Men, med det sagt, ja. Vi är färdiga. Hör ni alla där ute, skål på er. Jaha, en trevlig whiskyvecka. Ja, jag får det.